I kyrktornet slog klockan 1:30 och omedelbart därpå hördes inifrån fabriken ett skott följt av en ljusstråle som blixtsnabbt sköt ut ur ett av bottenvåningens fönster. Det här är ett utdrag ur Stockholmsdetektiven, Sveriges första deckare som skrevs 1893 och som delvis utspelar sig i Eskilstuna. Originalutgåvan finns i Sveriges mest spänningsfyllda bibla, Svenska deckarbiblioteket, i Eskilstuna stadsbiblioteks lokaler. Det enda i landet och en verklig skattkammare. Här finns originalutgåvor av alla svenska deckare som någonsin getts ut. Många hyllmeter av översatt kriminallitteratur, fackböcker i genren och helt unika samlingar, rariteter och publikationer. Ja, över 18 000 titlar samsas i hyllorna. Dock ett dockskåp inrätt som en känd detektivs hem på Baker Street i London. Varje år växer Svenska deckarbiblioteket med cirka 250 nya svenska originaltitlar och 150 översatta kriminalromaner. Deckaren är helt enkelt elementär i svensk bokutgivning.